Idag ska vi dyka in i en av de mest inflytelserika personligheterna på den svenska YouTube-scenen, Olof K, även känd som Olof Gustafsson. År 2021 tog han YouTube med storm genom sina engagerande debatter och har sedan dess skapat en stark närvaro på plattformen. Svensken Olof K. Gustafsson, vd för Escobar Inc., har gripits av spansk polis, misstänkt för grov penningtvätt, smuggling, bedrägeri och urkundsförfalskning. Och innan vi fortsätter, om du gillar sådana intressanta och engagerande ämnen som detta, glöm inte att prenumerera på vår kanal och trycka på gilla-knappen för att stödja vårt arbete. Det betyder mycket för oss och hjälper oss att fortsätta skapa innehåll som du tycker om. Enligt tidningen är Olof K. Gustafsson misstänkt för grov penningtvätt, smuggling, bedrägeri och urkundsförfalskning. Spanska dokument som SvD har tagit del av visar också att han misstänks för deltagande i en kriminell organisation som illegalt handlar med konstverk. I tillslaget mot Gustafssons hem i Marbella deltog även federala agenter från det amerikanska skatteverket. Enligt dem ska hans företag, Escobar Inc., ha sålt mobiltelefoner till hundratals personer som sedan inte fått produkterna de betalat för. Därmed anser de att han gjort sig skyldig till bedrägeri. Advokat Federico Moglia säger att det handlar om problem med leveranser till följd av pandemin. Moglia säger också att företaget har försökt att betala tillbaka pengarna, men att det inte går eftersom betalningstjänsterna stängt ner Escobar Inks konton. Olof K. Gustafsson sitter just nu frihetsberövad i Spanien. Förhandlingar om att lämna ut honom till USA pågår, något som advokaten anser är orimligt då Gustafsson är svensk medborgare som bor i Spanien. Svetlana Gustafsson får träffa sin man en gång i veckan. Hon har varit i kontakt med det svenska konsulatet i Marbella, men säger att de inte får någon hjälp därifrån. Enligt UDs presstjänst har man kännedom om att en svensk man i 30-årsåldern är frihetsberövad i Spanien. Ambassaden i Madrid arbetar med fallet. Mannen är häktad och misstänkt för bedrägeri, skriver de i ett mejl till Aftonbladet. De vill inte gå in på detaljer och hänvisar till konsulär sekretess, det vill säga sekretess för att skydda någons integritet. Escobar Inc. säger sig äga rättigheterna till den ökända kolumbianska knarkprofilen Pablo Escobars namn. Gustafsson styr företaget tillsammans med Escobars bror, Roberto Escobar. Gustafsson har flera gånger hamnat i blåsväder, bland annat eftersom han ofta poserar med vapen. Escobar Inc. har även stämt både Netflix, Apple och Klarna. Det var allt för dagens video. Om du gillade det vi delade här idag, glöm inte att prenumerera på vår kanal för fler spännande uppdateringar och intressanta diskussioner. Tryck på prenumerationsknappen nedan och aktivera notiserna så att du inte missar nästa gång vi laddar upp nytt innehåll. Om du har några tankar om ämnet vi diskuterade eller eventuella framtida händelser gällande Olof K. eller Olof Gustafsson, dela gärna dina åsikter i kommentarerna nedan. Tror du att det finns möjlighet att han blir frisläppt eller får en dom? Vi är nyfikna på vad du tror. Slutligen, om du tyckte om videon, var vänlig och sprid den till dina vänner och familjemedlemmar. Vi uppskattar verkligen ert stöd. Tack så mycket för att du tittade. Vi ses i nästa video. Ha en fantastisk dag.